Rättsprocessen som väntar Maduro. Steg för steg. På måndagen väntas Venezuelas ex-president Nicolás Maduro ställas inför rätta i en federal domstol i New York. Han misstänks bland annat för att ha främjat narkotikasmuggling till Amerikas Förenta stater. Klockan 18 svensk tid väntas de föras från häktet i Brooklyn till rättssalen på Manhattan. Rättsprocessen väntas pågå i flera år.